En fantastisk morgon här i Göteborg. Idag säger jag och Lisa god morgon från de gamla kulturkvarteren i Majorna. Och idag ska vi ägna oss åt två saker som i alla fall jag tycker är typiskt för Göteborg. Musiken och räkan. Om ungefär en timme så får vi sällskap av den 10-årsjubileende artisten Christian Anttila. Men nu har vi laddat så länge för det här. Vi är trots allt i Göteborg. Det blir den godaste, smarrigaste räkmackan. Såklart. Du kan ju inte åka till Göteborg utan att göra en räkmacka. Nej. Det går ju inte. Det skulle vara helgeroen. Det är ju liksom, är det någonting jag förknippar med Göteborg? Jag har bott där många år. Så är det ju räkmackan. Och förutom det så ska vi lära oss att göra en egen majonnäs. För yes! Det har jag aldrig gjort. Jag köper allt den här på tur. Men det kanske är du som får vispa ihop den nu då? Eldprovet. Absolut. Spännande. Vi kör väl igång direkt, va? Ja, precis, för jag står här och hackar lite dill och gräslök. För vi ska inte bara göra en vanlig klassisk majonnäs, utan vi ska göra en smaksatt. Vi ska smaksätta det med lite härlig dill och gräslök, för det tycker jag är supergott till just en räkmacka. Du är bra på att göra det lite extra. Ja, men eller hur, det är ju skojigt. Och de är bra på det i Majorna. Visst är det en mysig plats vi är på? Ja. Det är så här, Majorna har alltid varit en lite sån här stadsdel där folk har varit otroligt patriotiska och älskat sin stadsdel och det gamla arbetarkvarter och sådär. Men senaste åren så har det verkligen bara blommat upp ännu mer här i Majorna och det har blivit lite såhär SoFo-style. Lite, det har blommat upp massa härliga krogar. SoFo som vi känner ändå från Stockholm. Ja, men precis, det här gamla kvarter som helt plötsligt blir nya och spännande och blommar upp. Och det är massa krogar och kaféer och folk har blivit ännu mer patriotiska. De har en helt fantastisk Majorna-fest som man kan inte ens gå på gatorna. Nu har jag hackat lite dill och gräslök här. Och nu ska vi som sagt vispa upp den här majonnäsen under tiden som brödet har precis smörstekts och står där och svalnar lite. Ja. Och det jag har här, det är en äggula. En vanlig klassisk äggula som är det viktigaste när man gör en majonnäs, det är att alla saker man har i har samma temperatur. För annars så riskerar man att den spricker. Är det då det skär sig? När ja, bland annat. Ja, exakt. Det är oftast det. Vill man vara säker på, jag kommer i lite citronsaft, för vätska kan hjälpa till i själva processen när majonnäsen går ihop. Så att man ska ha alltid samma temperatur. Så här är en äggula som är samma temperatur som matoljan som vi ska använda sen. Och så ska jag bara i lite dijonsenap, dels för smaken men också för att det kan hjälpa till att liksom hålla ihop majonnäsen. I med lite sånt. Och sen kan du få ge mig lite citron där, Marina. Yeah. Du kan pressa i där. Det tar typ en tesked ungefär. Okej, då kör vi. Bra. Det gäller att ha musklerna här. Så, det blir jättebra. I en sån här majonnäs som äter räkmacka gör det ingenting om det blir lite syrligt. Det är bara... Men det passar ju. Ja. Och sen så bara tar man och rör ut det här lite så. Och nu ska du få hjälpa mig att droppvis ha i oljan. Bara droppvis. Då blir det här jättespännande. Oj! Ja, det är bra. Kör på. Det var många droppar ändå. Kör på. Är du en sån här... en sån här stadig stråle man ska ha. Ja, det beror på hur snabb man är på att vispa. Är du en sån här... Nu får vi verkligen hoppas att den inte spricker. Då får vi springa in på mataffärerna bakom. Men är du en sån här majonnästjej? Nej, det skulle jag inte säga. Är det inte det? Alltså, när jag äter ägg eller räkor så älskar jag, men inte till... Nej, inte annars. Lite mer olja. Annars får jag vispa så länge jag har svaga armmuskler. Men då kör jag på lite här. Bra. Shoot. Precis när den har börjat binda sig så gör det ingenting om man har lite mer olja. Då får man bara vispa på. Vispar. Och Lisa, sätt på den här majonnäsen. Nu kan du köra. Vad sa du? Nu kan du köra i lite mer. För nu ser man här att nu börjar den få lite kraftigare konsistens. Nej, men alltså just till räkmacka och det här så tycker jag man ska... Det man Oj, måste vad du ha. Skvätter, Lisa. Gör det? På klänningen? Vi har tvätteri här i Göteborg också. Men vi sa ju räkan är ju typisk för Göteborg. Vad tycker du annars är typisk göteborgsmat? Igår så var vi ju på Ullevi och gjorde korv. Mm. Och det är någonting som för mig är väldigt mycket göteborgsmat. Just det här med halv special. Vet du vad det är? Nej. Det är så... Det är... korv tillsammans med bröd och mos och sen såklart typ räksallad, krämräksallad eller väskosallad på toppen. Mycket gott ihop. Till en äggula så kan man säga att det ska i ungefär 1,5 deciliter olja så att den inte blir så äggig i smaken. Så nu kan vi brassa på. Ser ni att den är? Ja, du kan ta lite till. Oj! Så nu är det så här krämig. Nu blir det. Det är lugnt. Tur att den hade gått ihop ordentligt nu när det kom lite väl mycket. Vad händer sånt? Och framförallt när jag lägger mig. Ja, men till och med du fixade majonnäs här, Marien. Nu kan du hem och göra det. Nu kör jag bara i lite ötter. Sådär. Och så smakar vi av den här med salt. Så är den färdig.
Easy peasy, eller hur? Easy peasy lemon. Nu kommer du aldrig mer köpa majonnäs, eller hur? Absolut inte. Och då så ska vi ta och smaka upp den här med salt. Sen ska vi blanda den med lite mosad avokado. För det är jättetrevligt, okay, tycker jag, på en räkmacka. Så vi kör i lite så. Sen kan du få ta upp räkorna som är där framme. Ja, nu får vi nästan slänga på det här så att vi hinner. För vi är så hungriga. Så börjar jag med lite bredare en sån här i botten. Vi lägger bara på det där så får vi slänga på det här. Och så att vi får vi något resultat. Du är sugen, eller hur? När vi kommer tillbaka här från Mitt Kök Sverige-resan så kommer alltså artisten Christian Anttila till oss. Born and raised i Göteborg. Och han har en härlig matfilosofi. Han äter bara en gång om dagen. Så vi får hoppas att han ändå vill smaka det här. Ja, vi ska prata med honom om musiken och så såklart om maten. Eller hur? Känner du färdig? Jag känner mig klar. Voilà! Lisas perfekta rökmacka. Det blir inte snyggaste, men det godaste. Ska vi tillbaka till Göteborg, då blir det mat. Så är det, Maria, och Lisa är ju på plats där och jag vet att det vankas räkcocktail. Glädje så har vi lite räktema här. Räksmörgåsen som ni ser är ju redan klar och nu ska efter reklamen så ska Lisa lära oss att göra en riktigt smarrig räkcocktail. Och så har vi fått besök av artisten Christian Anttila som har en härlig annorlunda matfilosofi. Du äter bara en gång om dagen. Hur funkar det med magsäcken? Bra. Det funkar jättebra. Du är inte hungrig nu? Nej, nu är jag jättemätt sen igår natt faktiskt. Kväll, men svälter lite grann av själva uppladdningen för mina nattliga brakmiddagar. Så. Härligt. Det blir mer med Christian Anttila och såklart räkcocktailen när vi kommer tillbaka här i Nyhetsmorgon. Varmt välkommen tillbaka till Zenitparken här mitt i centrala Göteborg där vi skickar ut räkdoft till de närboende. Ja, och det menar vi på ett bra sätt, eller hur? Absolut, ja, fantastiskt. Vi ska snart prata mer med dig, Christian Anttila, om din matfilosofi kan man säga. Men först Lisa, jag vet att det är många som är peppade på att lära sig den här räkcocktailen. Ja, den här är superenkelt men ändå väldigt, väldigt lyxig. Och jag hoppas att du lägger till den till din kost nu, Christian. Okej. Okay. Det finns ju så mycket gott att käka. Så att det enda jag gör, jag har hackat upp gurka, ett syrligt, gärna grönt äpple tillsammans med olivolja och citronsaft. Så mixar man det och häller av det genom en sil tillsammans med lite vatten också. Och den dressingen, den här gröna fina, kommer vi svänga runt sockerrätter, nya de här härliga bombönorna, gurka, självklart räkor och göra en god räkcocktail med. Toppa med lite av vår majonnäs som vi använde i förra inslaget till räksmörgåsen och sen lite krutonger på toppen. Enkelt och så otroligt gott. Mumsigt. Vad är det du vill göra nu då? Jag håller på att hacka upp gurkan det sista. Jag har strimlat sockerrätterna så här för att de ska bli lite som inte är så hela och stora bitar utan lite mer sprött och krispigt. Vi jobbar lite med konsistens i den här räkcocktailen. Hojta när du är klar med det. För jag är sugen på att höra, Christian. Vi sa ju tidigare att din matfilosofi går ut på att du äter bara en gång om dagen på kvällen. Då är det fest. Hur kommer det sig att du kör den varianten? Det bara blev så. Mat på något vis blev bara viktigare och viktigare och roligare och roligare. Och då laddar upp hela dagen inför den här enda enorma brakmåltiden mitt i natten. Hur det blev så... Men tänker du, hur mår du resten av dagen då? Jag är ju så mätt från gårdagsnatten så jag står med hela dagen. Ja. Men som jag nämnde... Svält är nästan en liten del av uppladdningen inför den här enorma måltiden mitt i natten. Men nu när vi står här, när klockan ungefär är 9, så är du mätt och belåten. Ja. Men blir du sugen när du ser det här? Nej, jag är vansinnigt mätt sedan igår. Välj av allt gott som finns i vårt svenska härliga skafferi. Det finns så många måltider man skulle vilja käka, menar jag. Ja, min specialitet är väl någon form av improviserad geggamoja kan man väl säga. Jag kokar upp det. en brun, väldigt aromatisk sörja bestående av det jag har tillgängligt för stunden. Så vi bara mixar. Jag hoppas att du lägger till lite sådana här. Jag hoppas att du smakar någonting av det vi lagar idag.
Jag kanske får trycka in, vi får se. Ja. Hur går det, Lisa? Mm, det går bra. Det här blir så gott. Den här blir ganska grön och härlig. För många kanske tänker liksom räkcocktail som en lite krämig och stabbig rätt. Skulle du vilja räcka med skålen där, Kristina? Så ska vi lägga upp. Men den här extremt somrig, fräsch, gurka, citronig, det här syrliga äpplet. Verkligen en perfekt förrätt efter en dag på stranden. Så jag bara lägger upp den här gröna basen. Toppa med ett berg med nyskalade, handskalade sådana här färska räkor som vi har nu när vi är i Göteborg, de här nordhavsräkan. Det är många steg och stegen ligger redan nu på mittkok.se om du vill ta efter Lisas räkcocktail. Exakt. Hur äter man det här? Med sked eller? Jag skulle säga en liten gaffel skulle vi nog mumsa med den i oss den med. Vad tycker du snabbt då? Vad skiljer räkorna från västkusten och övriga landet? Ja, det är ju härifrån de kommer. De fiskas ju liksom i våra vatten. De här är härliga nordhavsräkan, eller ännu längre norr upp. Så här egentligen, för att vara helt ärlig, så ska man ju faktiskt äta skaldjur liksom under R-månader. Månader som har ett R i sig. Så börjar med september, men vi kör redan nu. Vi kör nu ändå. Nu när vi är på det här var allt vi hann från Mitt Kök Sverige-resa just nu. Men det blir efteråt också när vi kommer tillbaka om en timme. Missa inte det. Lite majo. Tackar. Varsågod. Ja, vi ska på lite pressträff här. Klockan närmar sig kvart i tio och då brukar betyda efterrätt eller snacks här i Mitt Kök Sverige-resan. Idag är inget undantag. Christian Anttila, du hänger med oss fortfarande. Vet du vad s'mores är? Nej. Skickar över bollen till Lisa. Vad är s'mores? Det är massa godsaker i hopklämd mellan två kex. Nej, men det är, jag grillar marshmallows. Såna här barbecue marshmallows. Och så har man kex med, som jag nu då gör en twist på, klassiska små som jag strax ska berätta vad det är. Så jag har Nutella, skivade jordgubbar, en grillad marshmallow och sen ett kex på till. Och det här kommer från USA och Kanada, alltså från typ 50-talet. Och 1927 till och med. Till och med det, ja. Du har gjort din läxa. Nej, men det är alltså campingliv, alltså det är en så här klassisk campingdessert. Och egentligen så är det bara grahamkex, en chokladbit och marshmallows. Och det är så bra när efterrätter är enkla. Varsågod. Ja, tack. Och ändå så goda. Eller hur? Du har ju varit en riktig gottegris, Christian. Men sen så har du gått till att bara äta en gång per dag. Och sen så är gottegrisen också borta. Ja, jag har precis avgiftat mig, kan man väl säga. Men du såg jättesugen ut när jag gjorde det. Ja, jag vet hur gott det kan vara faktiskt. Men kände du att du var tvungen att dra ner på sockret? Eller varför gjorde du det? Men, ja, någonstans vid en kladdkaka om dagen och nattliga cykelutflykter över halva stan till nattöppen bensinmack för att köpa godis. Då kände jag att det... Så du är allt eller inget person, kan man säga? Förlåt? Allt eller inget person? Jag måste ha ganska tydliga gränser, annars har svårt att kontrollera vissa. Ja. Men du, grattis! Du firar ju 10 år som artist. Ja, i år. Hurra! Ja, hurra för dig! Hur skulle du, det är ju nästan till omöjligt, men om du skulle försöka sammanfatta de här 10 åren? Ja, det är väl först nu jag börjat fatta lite grann vad det handlar om. Men det är sammanfattningsvis ganska stökig, rörig, men privilegierat liv sådär. Ja. Vad tänker du? Jag får ju upplevelser som man i regel, ett vanligt liv kanske inte är bjudet. Som jag och Lisa inte får helt enkelt. Precis. Ja. Men för någon som inte... Ja, som nu den här sommarturnén så ska jag till Karesuando och spela och Pajala och Abisko och platser som jag sannolikt inte hade, men och bli väl omhändertagen och sådär. Så det är på så vis så... Ja, jag är glad. Du är glad. Du har en väldigt trogen publik, men kanske inte fått det här riktigt stora genomslaget. Är det något du längtar efter att bli folkkär? Och... Det jag saknar är väl mer pengar egentligen, men i övrigt så trivs jag ganska bra. Ja. Alltså jag avundas ju inte mina kollegor som måste gå ut i keps och solglasögon för att bara köpa mjölk. Men du blir, drar ögon till den då? Du ser verkligen ut som en artist. Ja, men jag, alltså till vardags så märks inte jag. Jag trivs väldigt bra med att vara väldigt sunkig till vardags. Och det är skönt att få vara det. Ja, men det är härligt. Sunkigt är bra. Fula kläder, pösjack. Och för de som inte känner till den musik, hur skulle du beskriva den lite kort?
Jag skriver, skriver popmusik med angelägna svenska texter. Mm. Ganska ohämmat och innerligt. Mm. Och du ska ut på turné nu i sommar? Ja, nu om en timme ska jag till Stockholm och Åland och spela på någon festival. Då behöver du kanske lite färdkost. Hur är det? Sukta oh, gud, vill du smaka? Alltså. Ja, precis. Vi vill ju inte att det ska bli kaos för dig. Åh, gud. Ja, det... Mm. Men det var gott. Jag hade testat. Jag visste inte vad smores var heller innan. Kan man få tag i så här kakaokex, alltså chokladkex, för att inte chokladdragerade så blir den här ännu bättre. Ja, en berusande doft faktiskt. Herregud. Man kan dofta. Det är också ett av sinnena kring mat. Dofta på den. Och de just med svenska jordgubbarna. Firar ett år nu utan socker. Ah, då sitter jag och suktar dig. Ja. Låt mig, Christian. Hur funkar det då? Alltså, vi svenskar älskar ju fika, kanske framförallt Göteborg också. Hur funkar det då när vänner bjuder på kaffe och fika? Ja, alltså det är ganska provocerande att inte äta socker, har jag märkt. Mm. Folk blir jätteledsna och kanske inte minst när man bjudit hemmen och bakat en kaka och sådär, så måste jag be om en rucola-sallad eller något istället. Till kaffe. Till kaffet, ja. Men äter du inte frukt? Nej, inget med någon form av socker i, faktiskt. Mm. Vi ska inte tvinga dig, du behöver inte äta om du vill. Lisa, tack för de här. Jättesmarrigt. Jag har haft mellan hela munnen just nu. Så jättebra. Imorgon så är grillskolan Mitt Kök Sverige-resan. Och då är det fokus på fisken. Tommy Myllymäki tar mer än gärna emot dina frågor. Så mejla redan nu på nyhetsmorgon@tv4.se. Mm. Nu, Christian, ska du få avsluta den här sändningen med lite härlig musik. Det blir rock and roll Babbe. Ja. Tack för idag. Tack, Lisa. Tack, Christian. Sportbilar och guldklädda handfat. Sprängda bankomater och glansiga magasin. Varken varm eller kall, varken hel eller halv. Jag var nog mest ingen alls. Varken svart eller vit, varken punk eller rik. Jag lutar mig mot musik. Och det enda som jag vet, inga järnrör biter på mig. Jag är en rock'n'roll-babbe. Jag sjunger min sång för dig. Jag är en rock'n'roll-babbe. En ny sorts svarting, helt okej.